Den här frågan är riktad till Mats Nok. Kan du presentera dig själv? Förlåt. Jonathan, Ung Pirat Stockholm. Den här frågan är riktad till Mats Nordqvist som i sitt anförande sa att om en viss organisation i landet X hade en dataström eller en kabel som de ville titta i så skulle de få tillgång till den. Min första fråga blev redan besvarad i slutet av den debatten om byteshandel skedde. Men då är min fråga, vad är kriterierna för att en annan utländsk organisation ska få tillgång till svensk trafik? Ja, Mats, vad är kriteriet? Alltså, vi arbetar enbart på uppdrag från svenska myndigheter. Inom områden där staten eller där man har bestämt att här har vi en internationell skyldighet att samarbeta över gränserna så kan det i så fall finnas den typen av... men det är inte min del av verksamheten. Jag jobbar med de tekniska frågorna, men att det finns internationella samarbeten inom vissa områden med andra, det som sagt, det stipuleras ju i lagtext och sen beslutas det då vem det får lov att vara, men det är inget som vi fattar beslut om. Ingår det alltså i själva uppdraget vem ni får jobba med? De uppdragen ni får då från svenska myndigheterna, ingår det begränsningar för vilka ni får jobba med? Jag ska säga att den här myndigheten som vi pratar om har en strikt intern sekretess. Och eftersom jag själv inte jobbar med underrättsproduktion så kan jag faktiskt inte besvara den frågan. Tyvärr. Svaret är att inte ens du vet. Nej. Okej. Jag ser en fråga där, men först ska jag ge ordet till Per där i mitten. Du får presentera dig själv i mitten av golvet där borta.